Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna den stora kalendern ifrån Rituals. Den här har jag fått helt gratis ifrån Rituals. Det kommer nästa också som jag har beställt själv. Men det här är alltså den lite dyrare varianten ifrån Rituals som de har varit snälla nog att skicka till mig. Jag är så himla taggad på den här. Just nu så tror jag bara att den finns på Rituals egna hemsida. Men om det kommer upp en reklamlänk av något som helst slag så lämnar jag den här nere. Och jag lämnar också en reklamlänk till den andra Rituals kalendern om ni är sugna på den. Jag har inte gjort någonting med den här. Det här är en så kallad 3D-kalender. Den kommer först med en liten sleeve. Och den här brukar ligga som små paket här i. Tanken är helt enkelt att man ska bygga som en liten det brukar vara lite olika tema. Nu ska vi se här om jag vänder på den så här. Så jävla fin kartong. Ja, precis. Åh, nej vad gulligt. Det är som en liten stad i år. Kolla, det är till och med små granar, hörni. Oh my lord, kolla. Det är som små, söta hus. Jag är besatt alltså. Så den andra Rituals kalendern kommer. Innan vi börjar och hoppar in i den här, jag vet inte hur bra ni kommer. Nej, men titta, de här kunde man ju ta bort. Jag trodde det var en öppen låda. Jag kanske ska vända på den. Det ser ut som att husen är lite upp och ner. Så här ser den alltså ut. Och jag kommer ju inte montera upp den givetvis eftersom jag bara ska öppna den här för er. Jätteroligt i alla fall. Gud vilka söta små trän. Aww, I love it. Så det här är alltså så som den ser ut. Och jag vill bara säga att ni får jättegärna prenumerera så att jag kan ha lite större stöd. Och så att du inte missar något nu med alla adventskalendrar. Om ni handlar den här kalendern eller någon annan kalender, glöm inte bort att använda mina reklamlänkar så att jag slipper gå i personlig konkurs. Det går också bra att använda valfri reklamlänk här nere om ni handlar någonting nu i jul eller bara till er själva. Låt oss börja hörni. Alla ser man inte riktigt siffrorna på, så jag får nog vända dem rätt först. Annars kommer jag väl bli tokig om jag ska leta liksom efter vilken det är. Men det här kan ju vara bland det sötaste jag sett i hela mitt liv, ärligt talat. Med små hus. De här får jag nog faktiskt spara. Här är en liten 14, 24, 15 och 21. De här ställer jag väl här då. Vi kommer väl till dem i sinom tid. Åh, där är nummer 1. Det är till och med små hus. Åh, älsklingar. So cute. Men gud, de har verkligen inte ens nästan åt rätt håll. Förlåt att ni får vara med om det här. Men det är för att det ska bli enklare för mig, sörru. Och det är ju enklare för er om det är enklare för mig. Tycker ni inte det? Kanske inte tycker ni det? Då kan ni snabbspola lite grann. Jaha, det här, i den här lilla röda så är det Christmas lights. Det är som små lampor som man kan sätta då i de här. Typ såna här som jag har här bak. Som man då kan sätta runt de här fairy. Ja, men i de här små husen då. Åh, det här kan på riktigt vara en av de sötaste kalendrarna som jag någonsin har öppnat. Låt oss börja. Lucka nummer 1 i Rituals 3D stora är samma som tidigare år. Det här är ett av deras ljus. Jag kan spoila nu och säga att det kommer komma 4 såna här. Det är alltså, det är ett till varje advent om inte jag missminner mig. Om ni undrar varför sminket och sådär inte är skitsnyggt, så är det mitt i natten när jag spelar in den här. När ska jag annars hinna? Det här är i alla fall Savage Garden ifrån deras Private Collection. Helt fantastiskt. Jag är värdelös på att beskriva doft. Så vill ni veta något specifikt om dofterna så får ni dyka in i en Rituals butik. Men wow, super nice. Lucka nummer 2 var här nere. Det ser ut som att vi börjar strongt. Nästa är ifrån, deras Tulip och Japanese Jusu Foaming Shower Gel. Det här är en av mina favoritprodukter ifrån Rituals. Jag jobbar på Body Shop så jag är ganska biased. Jag köper mycket av min kroppsvård där. Gud vad gott den här luktade. Men jag har aldrig doftat på den här innan. Men jag älskar i alla fall. Ah! Därför är det en Amsterdam-kollektion. Är inte det deras typ jul- eller höstkollektion typ? Jag tyckte att jag såg den i en stor display. Vi ligger mitt emot. Min Body Shop butik ligger mitt emot en Rituals butik. Så jag brukar alltid gå in och sniffa. Älskar shower gelsen i alla fall. Eller de här foaming shower gelsen. De är fantastiskt, fantastiskt bra. Det var nummer 2. Här är nummer 3. Woop.
Där är det ifrån Spring Love. Spring Love Happy Fine Body Mist ifrån Ritual of Holly. Åh, jävlar. White Lily och Peach Blossom. Okej, okay, I'm keeping it. Jag måste spraya med den här, kommer jag definitivt ta kvar. Jävlens vad gott. Åh, herregud. Det här kan vara det godaste jag doftat på. Jag älskar både peach och vita liljor. Oh, den behåller vi. Åh, gud vad kul. Lucka nummer 4 är, oh, det här älskar jag från Rituals också. Hoppas det är en bra en. Det här är deras doftpinnar. Och det här är Ritual of Gin. Om inte jag missminner mig, jag har den här faktiskt som jag håller på att använda just nu. Ja, det är den här doften. Den här fick jag, tror jag, i en box nyligen. Eller något. Mm, jag gillar den här doften jättemycket. Jag är övertygad om att den här kommer lukta jättegott som en hemdoft. Och den här storleken är jättebra. Rituals har lite stora såna här, tycker jag. Jag har lite svårt att ställa dem någonstans. Så den här storleken är perfekt. Den här tror jag får vi få ställa i köket. Det är en kökdoft för mig. Gud vad roligt, den där kommer vi absolut ha kvar. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så gömmer det sig. Rituals of Sakura. Och det här är ju deras handbomb, precis som den här. Nej, det här var handlotion, det här är handbomb. I den här Sakura-serien då. Och för er som har följt mig väldigt länge, vet ni att det här är en av de dofterna ifrån Rituals som jag får migrän utav. Men jag måste också säga i år att jag har inte haft ett migränanfall på i alla fall ett halvår, antagligen ganska mycket längre än så. Så jag kanske ska ge den här ett test. Det känns som att jag skulle kunna testa den i just en handkräm. Och fy fan vad gott den luktar dock, det gör den verkligen. Synd bara att jag direkt kopplar den till att jag får ont i huvudet. Men jag tror att jag behåller den här också. Och sen så, Sakura, vad är det egentligen i Sakuran som doftar? Det är cherry blossom och rice milk. Fy fan vad gott. Och om jag inte klarar av den så får jag väl ge bort den till en vän eller så. Gud, det här började så löjligt bra. Alltså vi är på lucka nummer, vi har öppnat 5 och jag vill ha kvar 5. Det är fan mig sjukaste jag varit med om. Det är inte många kalendrar kan jag säga. Det här är nummer 6. Och där är det då ett litet ljus till. Och det här är green cardamom. Mm. Mm. Gud vad doftar det. Det här med att förklara dofter är jättesvårt. Men green cardamom också jättegod. Gud, de måste ha gjort den uppe. Jag känner inte igen till exempel den här Ritual of Holly. Är det den här som är väldigt färgglad kanske? Oh. Och så gjorde de ju om då den här gröna serien nyligen, har jag förstått det som. Lucka nummer 7 är en lite större lucka. Och i den så är det någonting grönt eller turkost. Body cream i Ritual of Karma. Det vet jag inte heller om jag har haft någon gång. Åh, jävlar. Är jag helt konstig idag? Eller har Rituals verkligen stepped it up? Vad är det för? Jag vill bara veta beskrivningen. Holy Lotus och Organic White Tea. Fruktansvärt spaigt. Ha. Blir inte mycket Rituals till er i år, utan väldigt mycket Rituals till mig. I don't mind. Lucka nummer 8. Där är Fredriks favorit. Det här är Ritual of Samurai, deras shower foam. Och det är bambu och sandalwood. Och den är väldigt maskulin. Jag tror att det här är mans, alltså, fuck it, det är unisex. Men ni fattar, det är som de marknadsför till män. Och han brukar gilla de här jättemycket. Jag vet att vi fick någonting förra året i Rituals kalendern också. Så den får lille Fredriken. Vad var det ens för nummer, hörni? Ingen och vad det kan ha varit, 8. En enkel åtta, nej, nu slängde jag hela granen åt pipsvängen. Älskade lilla gran. Kan det ha varit 8, men det måste det väl ha varit. 9 tar vi då, vi hoppas att det var det. Ja, woo. Det här är min favoritdoft. Åh, det matchar mig idag. Det här är min favoritdoft ifrån Rituals, den röda serien. Nej, är det den orangea? Nej. Åh, den här är inte alls. Den här luktar jättebäsk, eller så här, det bäska delen ur en apelsin. Jag trodde att det var den röda, ser den inte jätteröd ut?
Jag trodde att det skulle vara röda, det är min favorit. Den orange är inte min favorit. Det är i alla fall en sån här home doft och de älskar vi. Jag har den i röd hemma. Den är helt fantastisk. I like that. Nu ska vi se. 9 var det sa vi. Lucka nummer 10. En dubbelsiffrig. I lucka nummer 10 så är det deras, oh, ytterligare någonting som jag aldrig har testat eller ens varit i närheten av. Det här är från Rituals elixirkollektion och deras overnight hydrating hair mask. Och det är faktiskt så att det är dags för mitt hår att tvättas imorgon. Så frågan är om jag ska lägga i den här i natt då. Det här är i alla fall en hårmask då. Åh jävlar, luktar det också gott. Men gud, vad är det här? Jag trodde inte jag skulle vara så här taggad över en Rituals kalender, ärligt talat. Argan oil och shikakai? Shikalakado. Högt oklart. Super nice. Den ska jag nog slänga i håret idag. Gud, har jag ens velat ge bort något hittills? Ah, Fredrik fick samurai. Fredrik fick samurai. Showergellen. Herregud. Lucka nummer 11. Det är det sjukaste jag har varit med om. Aldrig sparat så här mycket från en kalender. Alltså när jag gör öppna så mycket kalender så förstår ni att jag inte kan öppna så bara allt. Mm, den här gillar också Fredrik, den här gillar inte jag heller. Det här är Black Soap, deras eukalyptisk och olivolja. Den luktar väldigt stickigt. Som tigerbalsam eller så. Och Fredrik gillar den jättemycket också. Så den får väl Fredriken också då. Han kan ju få vara lite lyxig någon gång också. Om man vill ha det givetvis. Nummer 12. Åh nej. Why? Men samma sak i år igen. Det här tyckte jag var konstigt för också. Varför får vi en handske? Vad ska jag göra med en handske? Jag vill ha två. Om ni ska lägga i det här som utfyllnad, det kan inte kosta många kronor. Ge mig den andra handsken. Förbenat. 13. Det är ett ljus, Tilda. Jag har förstått temat nu. Det är ett svart ljus. Wild Fig. Ja. Den här ska jag tända idag. Det här är mitt favoritljus ifrån Rituals. Den här köper jag minst en gång om året. Det stora. Eller det största som finns i den här doften. Det brukar variera lite. Åh jävlar. Åh jävlar. Vet ni vad? Det är fan den här som jag har i rumsdoft förresten. Inte den röda. Det är den här jag har i rumsdoft. Just nu. Jag har haft flera innan. Åh jävlar. Åh jävlar. Så gott. Söt är den. Verkligen supersöt. Vad var det? Då, en gran! Twinkle twinkle little star. Åh, no. En liten ampull. Det här är en sån här liten glow and aging ampull booster. Fick vi också förra året. De här är nice. Det är de. Jag vet inte varför jag sa no. De är nice. Är det någonting från hudvården som jag tycker om från Rituals ganska mycket, så är det verkligen de här. Du, mina ögon är så trötta nu. Jag har varit vaken i snart 18 timmar. All for you. Nästa är också ett litet trä. Och det här är 15. Nu ska vi se. Det här är en shower gel i Holy Lotus och White Tea. Precis som den här. Så de här matchar. Så ska jag behålla bodycreamen får jag väl spara de här också. De här är ju galet bra när man ska resa. Jag hade dock gärna haft en större shower gel. Åh jävlar vad gött. Ja, då ska man bli lite Rituals beroende nu då. Det blir kul tycker jag. Lucka nummer 16 hörni. Ja! Det här är min favorit som jag pratade om innan. Och jag är glad att det blev bodycreamen hellre än rumsdoften eftersom jag har en ganska full sån. Åh jävlar. De här får vi i boxar och sånt emellanåt så jag har faktiskt en sån här igång på mitt nattduksbord just nu. Men den här luktar så jävla gott och bodycreamarna är jättehärliga. De är feta utan att vara superfeta om ni förstår. It's nice. Gud, jag kommer inte ge bort ett jävla skit ur den här. What? 17, var det 16 verkligen? Aha, det går fort hörni. Här har vi en hair och body mist. Också i den här Karma. Som är Holy Lotus och Organic White Tea. Mm, den här skulle ju vara nice som rumsdoft. Undrar om den här finns som rumsdoft. Vet inte om jag skulle tycka om den här, ja kanske, som doft på mig. Då gillar jag nog hellre det här lite sötsliskigare. Men kanske, jag får se, jag kanske testar den. Det är väl ändå det som är roligast med adventskalendern, att man får testa så himla mycket saker som man kanske vanligtvis inte hade köpt. Lucka 19.
Och jag ska tända det där, jag ska tända det där Wild Fig ljuset, lägga en liten hårmask här mitt i natten. Åh nej. Det här var den orangea serien då. Den här kommer jag inte ha kvar. Det luktar som den dåliga delen ur en apelsin. I do not like it. Men någon annan kanske älskar den orangea. Erkänna att den här ser mer röd ut. Alltså fattar ni, den här hade ju fan passat bättre på den här blitoken. Så besviken, fast ändå inte. Jag är glad att det var krämen istället för röda. Den orangea är inte en favorit hos mig. Sen är det ett litet ljus till då, antar jag, i nummer 20. Och det är Black Oud. Oh. Den här luktar min gamla kollega och vän Emma för mig. Hon skulle tycka om den här, tror jag. Hon får nog den här mig. Den är väldigt så här, boom, kryddig och festlig. 21, det är en liten trän. Alltså de här tränen var så söta. I den så är det deras, oj, Glow Radiance Anti-Age Serum, 10 ml. Jag visste inte att de hade, du, jag måste nog titta in Rituals hudvård mer. Skulle ni vilja att jag gör en full test på Rituals hudvård? Det kanske vore kul. Jag har inte alls testat mycket. Spännande, det är i alla fall anti-aging serum. Det är bra. När jag är så här trött, sliter på min stackars hud. Lucka nummer 22, vi är snart färdiga. Ja! Det här är ju då Ritual of Holly. Just det, det är så här den ser ut. Det är den som jag gillade så mycket, doften i början. Och det här är då shower gelen i, alltså en sån här foaming variant. Den här ska jag också direkt. Den här ska jag sätta i min dusch direkt. Jag vet redan att jag kommer älska den här. Älska den kommer jag göra. Är det någon som har koll på de här? Det här är ju inte full size, fast det är en väldigt, väldigt bra size. De här är jättedryga. De stora är väldigt mycket större. Är det någon som vet vad de kostar så här på rak arm? Kanske får gå in på Rituals imorgon och köpa mig en större. Jag är ju inte den som är den, så att säga. 23. Sista är granen sen. I nummer 23 så är det Refreshing Foaming Shower Gel med eukalyptus och rosemary. Oh, absolut inte. Den är inte min typ av grej. Väldigt, som sagt, eukalyptusig och fräsch, men inte min grej. Sött och sliskigt. Det är där vi är. Den här är ganska tung. Sista lilla trät. Måtte du vara bra då. Jag älskar den sista luckan, är den bästa. Oh! Okej. Okay. Det här är en parfym ifrån Rituals. Och jag vill egentligen inte bryta silet, alltså. För att om jag inte gillar den så är det ju roligt om någon får den silad. Ska vi se. Jag kör fuskvarianten. Jag bara lyfter på den här lite. Oh! Fräsch. Det här var då i doften Rosé de Chiras. En väldigt fräsch rosdoft. Det var inget problem det där med att bryta silet, för den luktade fantastiskt. Den kommer jag vilja ha kvar också. Gud, det är så sjukt. Jag trodde inte att Rituals, inte för att det är något fel med Rituals, men jag trodde inte att det var den kalendern där jag skulle vilja spara nästan allting. Alltså det är typ 3 grejer i den här, kanske 4. Det som jag inte är så här, oh, I have to have it. Jag vill inte ge bort någonting ur den här. Det här är, ta i trä, har jag något som är i trä? Kan vara den bästa hittills. Nej, det kan det fan inte vara. Nej, det är det inte. Men det är lätt en av de bästa hittills. Galet rolig kalender. Jag är så taggad på mycket av de här grejerna. Jag lämnar, ni kanske redan ser det nu, men jag lämnar en liten sammanfattning ifall ni glömmer bort vad det är jag tjötar om. Så att ni får se det här i bild nu. Fantastisk kalender, bra jobbat Rituals, jag är jättetacksam för den här. Tack för att ni ville skicka den till mig. Jag ser jättemycket fram emot den andra som jag har köpt själv då och beställt idag. Så att den kommer väl närmaste dagarna här, kan jag tänka mig. Så tack så mycket för att du tittade på den här, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!